Ska vi ta om hela presentationen? Nej, jag kan klippa. Det spelar lika mycket jobb. Ska man börja så här? Nej, men säg bara årets första. Obesegrat. Oh, fan, jag kan inte prata. Skit i det. Vi börjar om. Backa en. Det korre. Ja. Tjena! Hallå, hallå! Hej allihopa, jag måste säga det. Hej allihopa. Hej! Idag tänkte vi köra igång med årets första crossbar challenge. Utmanare idag, nummer 6 till lika lagkapten, Emil Lund. Jajamän. Ödmjuk inför uppgiften. Alltid ödmjuk. Alltid ödmjuk. Vad tror du då? Vad har vi för resultat när vi står här 10 skott? Nej, jag går ju för vinst, så att jag tror att det blir en 2-1-seger till mig. 2-1 Kan bli en på utslags faktiskt. Sadden alltså. Sadden. Stort lycka till. Detsamma. Bara så ni vet det, vi står på 16 meters linjen. Med facit i hand, men fortfarande mästare. Man gick ut och sa 2-1, men man satte 0. Ja. I bilen sa de faktiskt 3-2. Ja. Tack för god match.